Ja, NetEnt, Loomis, Beijer Ref. Vad har de gemensamt? Och visste ni att fler handbolls-vd är desto bättre börs? Ja, svaret det finner ni i dagens program. Det är den 24 januari och det har blivit dags för handbollsportföljen. Ja, det är klassisk mark så här i Börslunch upplopp. Så återvänder vi till Erik Springhorns legendariska handbollsportfölj som du presenterat några gånger genom åren. Ja. Ja, härligt. Med oss har vi en annan handbollsspelare. Jag bara följer med på Eriks briljanta idé. Då. Men du är mycket bättre handbollsspelare än vad jag är. Var. Båda oss betoning på var. Ja. Varför, för den tittare som inte tycker att det är helt självklart att man snackar handboll i ett börsprogram, varför är det här relevant? Ja, det är ett mästerskap nu och sen har du ju en närvaro på börsen bland gamla elitspelare i handboll som ändå är tydlig och märkbar. Upp till ett dussin handbolls-vd:ar på börsen. Ja, de ska titta närmare på alldeles strax. Men varför går det så dåligt för Sverige i det här Europamästerskapet? Brist på vänsterhänta har vi konkluderat. Varför det? Är det dåligt? Det är dåligt. Man har ju lite, några spelare spelar ju längst ut på ena kanten. Då är det bättre att vara vänsterhänt än högerhänt. Och Sverige tog inte ut så många. Och de som de hade blev skadade. Så att det är coach miss. Mm. Men jag tycker vi får anpassa våra förväntningar. Jag tror att vi båda frustrerade, besvikna och har lidit under flera av matcherna, men man ska ju hålla sig i skinnet och tänka vad har vi för förväntningar egentligen? Och 7-8 i EM, det var väl ungefär vad en trupp som deras skulle kunna förväntas prestera om man ska vara krass. Vi hade faktiskt en handbollsspelare här i studion häromdagen och vi var tvungna att fråga honom vad som utmärkte handbollsspelare och varför de fostras till goda ledare. Så här lät det. Det är tuff sport. Det är mycket kroppskontakt och hög fart och vidare. Men den stora grejen som kanske skiljer från de andra sporterna är ju att man får en hård smäll, sen reser man sig upp, tar i hand, spelar vidare. Man kastar sig inte och låtsas att man har fått ett smäll eller man behöver inte skrika saker efter varandra efteråt. Så att, som man gör i fina människor. Ja, fina människor är det. Och Niklas Larsson spelar i ett lag som heter Kroppskultur. Och Erik, det här är inte bara tomma ord, det är inte bara fina spelare utan det påverkar ändå börsen på ett positivt sätt. Jag menar, om man ska gå vidare vid den kommersiella vinkeln, varför massa handbollsspelare? Det är väl att det finns inte jättemycket pengar i sporten. Så att man är på något sätt tvungen att tänka på sin vidare karriär och utbilda sig och så vidare. Och så, det är en kallar young man sport, man blir rätt skadad. Många blir skadade ganska tidigt och då blir det naturligt att man söker sig utbildning, näringsliv, karriär och så vidare. Vi kan väl titta på din första bilden du har med dig. Det är en extremt bra bild som du har satt ihop. Vad är det vi ser här? Det är då över tiden hur många och vilka bolag då som har en före detta elitspelare som vd. Och det börjar då med Trelleborg och Ericsson längst bak och så kom Vitrolife, SAS, Starbreeze, Cinnober, Thule, Pandox, Beijer Electronics, BioGaia och Loomis. Och sen så tappade vi då Ericsson när Westberg flyttade på sig, så kom NetEnt in och så vidare. Så har det varit lite omflyttningar och turbulens och vi har två vd:ar som har kommit tillbaka då, till exempel Westberg då också, som kommit tillbaka från Verizon och vi har Axel Sjöblad som kommit tillbaka i Sensagen efter att ha varit på BioGaia tidigare. Fantastiskt. Hög procentuell tjejer. Ja. Det är ju positivt. Två av alla de här, så det är nästan 20%. Glädjande på många fronter, också på avkastningsfronten. Vi har lite kurvor med oss. I nästa bild så ser vi att fler, som Matilda var inne på i början, att fler handbolls-vd:ar på börsen borgar för bättre avkastning generellt. Ja, det har i alla fall haft en fantastisk period nu. De sista två åren har gått lite tyngre. Men sett ur den här långa perioden så har ju de här handbolls-vd:arna varit tydliga värdeskapare. Hur har du tagit fram den här då? Jo, varje vd som har varit med på börsen har fått 10% och om resten då, om det inte varit fullt 10 stycken, de har placerats då i index. Det är därför det är så indexlikt i början. Och är de fler än 10 så får de en elftedel eller tolftedel av portföljen
Och så viktar man om då när det sker en förändring. Mm. Per, det här är ju ett fantastiskt arbete av Erik. Handbollsalfa, är det någonting du letar efter? Jag letar efter det hela tiden. Ja. Vi sa det innan. Om man ska vara aktiv ägare kanske man ska börja ha en större liksom, grupp av up-and-coming handbollsledare och plocka vd:er i. För där finns det ju otroligt performance att hämta. Tror vi att handboll är överrepresenterad jämfört med andra sporter? Nu blir det lite snillen spekulera. Vi har ju simning, Bengt Baron kommer man att tänka på. Basket nämnde du i försnacket lite grann. Är det så att idrott i allmänhet är bra för ledarskapsutveckling eller är handboll? Ja, det tror jag, men det blir lite så där killgissning men å andra sidan men och sen är man ska lite glimt i ögat på det här med handbollen, men det är ändå märkbart att det är så många av börsens totala antal vd som ändå kommer från handbollen. Det kanske är en unik period, vad vet jag, kanske en statistisk anomali, men jag väljer att tycka att det beror på att handbollsspelare är duktiga och bra. Nu vill jag ha lite mer fakta här. Jag vill se hur det har gått för handbollsportföljen. Upp till bevis. Vi tittar på utvecklingen. Det har ju varit några starka år, men lite tappat här på slutet. Varför det? Ja, det är väl kanske i linje med landslaget då. Är det så enkelt? Nej. Det är fler vänsterhänta vd:ar. Ändå 7 av 10, va? 7 av 10 år i det här urvalet har handbollsportföljen matchat eller slagit in. Ja. Mm. Och vilka bolag är med i portföljen då? Det kan jag också titta på. Ja, exakt. Där har vi några av dem jag nämnde. NetEnt, Vitrolife, Verizon, Trelle, Thule. Ja, man märker att handbollsspelare är inte blyga för att ta på sig stora utmaningar. Men att ta vd-skap på SAS det är ju en utmaning. Beijer Electronics hade jätteproblem och ett stort samarbete som försvann. Och Loomis, kontanthantering. De är inte rädda att ta i och bli smutsiga om händerna, handbollsspelare. Nej. Jag vill säga några ord om Pandox, är väl en av de som har kört längst, va? Pandox de har varit på börsen 2 gånger och haft helt otrolig utveckling. Jag hade förmånen att få träffa Pandox i tisdags faktiskt. Lära mig lite mer om hotellfastigheter. Och Nissen där på vd som har varit där med ända från grunden är en helt otrolig entusiasmiserare, om man säger så, för hela organisationen. Det kan man ju se bara när han presenterar och hur han pratar med sina individer. Och har haft flera handbollsspelare involverade i bolaget. Staffan Olsson, den vänsterhänta guden, till exempel, jobbat 12 år med Pandox i olika grejer. Flera andra konsulter. Otroligt att se. Kanske är det andra som gör det också. Kanske en särdeles organisatorisk förmåga som gammal mittnia. Exakt. Och Erik, jag ser ju Beijer F i inledningen, men det kanske var ett önsketänkande. För det har ju gått riktigt bra för det bolaget, men det är Beijer Electronics alltså, som vi, så fick vi ju det utrett också. Nu, Gabriel, så har du varit på jakt. Ja, men jag tänkte vi måste nämna Ericsson. Nu är inte Ericsson med i handbollsportföljen längre, men det är ju dagens stora snackis. Vi måste beklaga denna kursgraf som visar att det går inte så bra för Ericsson idag. Ner 8% någonstans på rapporten. Är det en effekt av att Hans Westberg inte längre är vd? Nu ska vi till det lite. Men ska vi säga något om Ericssons rapport eller ska vi bara beklaga? Vi beklagar. Jag kan ingenting om Ericsson. Så... Nej, jag vet inte vad är rätt siffra att titta på. Är det rörelseresultat efter eller bortdraget de här böterna? Jag tycker ändå om man rensar för det så verkar det som de tjänar mycket mer än vad som man läser på skärmen. Så att, nu går det lite bättre än vad kursen säger just idag. Vi vill nämna också att Castellum finns bland dagens rapporterande bolag. Min kollega Albin har intervjuat Henrik Saxborn. Den intervjun ligger ute på efn.se. Vi såg Hans Westberg bakom oss också, apropå handbollsportföljen. Handbollsportföljen tjänar ju mer pengar än någonsin eftersom Verizon har kommit in som en riktig jätte. Och idag gick Verizon ut med att bolaget blir storsponsor för amerikansk handboll. Och det hade jag redan en föraning för. Jag snackade som sagt med Staffan Olsson. Är det den vänsterhänta guden? Den vänsterhänta guden i tisdags som är en överledare och inspektör för det landslaget. Vi får se hur marknaden tar emot den nyheten. Hoppas att det blir en omvänd Ericsson-reaktion. Åter till din jakt. Loggade du inte som insider i Verizon? Nej, det gör aldrig insider-grejer. Men jag var inte säker på om det kommer vara en stor kostnad eller om det kommer att öka liksom, Verizons tydlighet för
marketing eller att det är positiv nyhet. Positiva nyheter. Vi nämnde två dåliga nyheter också. Nokian Tyres vinstvarnade och Kabe husvagnstillverkarna också vinstvarnade. Men vi vill också säga att vi har sökt Hans Westberg för en kommentar kring den här ledarskapsdynamiken. Han är upptagen med Davos-toppmötet. Däremot har vi en annan handbollsspelande börs-vd på tråden. Axel Sjöblad heter han, vd för Sensagen. Är med oss på telefon från Lund, misstänker jag. Hör du oss, Axel? Hej, hej. Ja, jag hör er mycket bra. Tack för att jag får vara med. Då. En speciell dag i semifinaltider. Erik Sprinchorn har första frågan. Ja, låt oss hålla oss lite seriösa. Hur går det på Sensagen? Får du någon nytta av dina handbollskvaliteter på jobbet? Ja, jag tycker det har varit en fin start för mig. Jag började ju i juni förra året. Och under hösten så tog vi in 106 miljoner kronor. Och nu är vi mitt i kommersialiseringsfasen. Och Sensagen har ju tagit fram en djurfri testmetod. Den är baserad på genomik och maskininlärning för att identifiera ämnens förmåga att framkalla allergier. Så vårt mål är ju att både ersätta djurförsök och samtidigt erbjuda en snabbare och träffsäkrare testmetod. Så det är ett jätteintressant område för mig att jobba inom. Kanon. Min fråga skulle följa på det här med ledarskap. Det som vi spekulerar i, jag och Erik, som egentligen aldrig varit på den absolut högsta nivån som du har varit. Kan inte du skjuta in lite... Är handbollsspelande en viktig ingrediens för ledarskap? Och hur har det påverkat inte bara dig, men de du har sett runt dig genom åren? Är det så att du tycker att det verkligen finns någonting att ta på där? Ja, det tycker jag. Men det gäller inte bara handbollen för mig, utan också de andra lagidrotterna. Och där tycker jag att där fostras det goda ledare. För att växer man upp i den här miljön, och framförallt om man tar sig hela vägen till yppersta eliten, så får man både förståelsen för att leda i grupp och jobba genom andra. Samt givetvis att man har med sig det här med att sätta mål och jobba mot målen och den drivkraften som kommer med det. Och sen kan jag väl också lägga till vad gäller handbollen specifikt att många i min generation där, vi visste också att vi skulle inte bli miljonärer på vår sport. Så att det var viktigt att kombinera idrotten med god utbildning, och det har man ju såklart glädje av senare. Får jag runda om en sista fråga? PJ var lite inne på att det går dåligt för svenskarna i handbolls-EM därför att det är för få vänsterhänta. Delar du den bedömningen, eller har du någon annan reflektion över Sveriges resultat i turneringen så här långt? Nej, men man kan ju helt klart säga att alltså, utan en vänsterhänt högernia i handboll så tappar man ju helt klart en dimension i spelet. Och det kan ju också vara vettigt för alla yngre handbollsspelare att veta att man har en klar konkurrensfördel om man är vänsterhänt. Då kan man komma högre än om man är högerhänt och har samma talang. Samtidigt så får man ju också säga att vad gäller det svenska landslaget här så måste ju varje tränare förbereda sig för olika scenarier. Och jag tycker att på den här nivån så ska man också kunna spela riktigt bra handboll utan en högerhänt vänsternia. Så att vi kan inte bara skylla på det, utan vi får nog också titta på att de andra lagen i det här Europamästerskapet har varit oerhört starka. Mycket fin handboll spelat av många länder. Mycket bra att få dina insikter här, Axel Sjöblad. Tack så mycket för att du var med oss. Tack så mycket för det. Och vi ska gå vidare och prata lite case också. Vi ska prata spelutvecklare. Och jag undrar, hur dåligt är det egentligen för spelutvecklarna om deras spel blir försenade? Ja, men det är, om handbolls-EM är ett tema just nu, så är det ett stort tema att olika spel håller på att försenas hela tiden. Och då kan man fråga sig, betyder det någonting? Är det värt någonting? Ja, Nintendo-grundaren, som jag glömt namnet på, men hans ord äker ju hela industrin att det är bättre att vänta och släppa ett spel tills det är riktigt bra än att släppa ett ofärdigt. Och det är lätt att hålla med om. Och du har några exempel. Vi börjar med CD Projekt. Har de försenat sina spel? Ja, de har ett spel som alla går och väntar på, Cyberpunk, som man nu alldeles nyligen, som vi ser här, då, sköt på. Och det är knappt som en krusning på ytan i aktiekursen. Och det är rationellt. För bara ett teoretiskt exempel. Om ditt spelbolag tjänar 100 kronor per år, så har du ett spel som kommer öka vinsten med 50 kronor. Alltså en jättegrej. Ja, istället för att släppa det år 0 så släpper du år 1, och så har du lite kostnader för att få det klart, så att säga. Diskar du hem det där på 7 år, en net present value, det är en
skillnad på 2%. Mm. Så det spelar egentligen ingen roll. Mm. Så aktiemarknaden gör ju rätt här. Mm. Och vi har fler exempel. Vi har Paradox också. Ja, även de försenar då, bloodlines, eller sköter på tiden. Och inte heller där, det var i oktober. Inte heller där så ser vi någon egentligen påverkan på aktiekursen negativt, utan tvärtom har det nu stigit väldigt kraftigt här på slutet. Men om vi bläddrar vidare till nästa graf så kommer vi till pudelns kärna och det är Ubisoft, förstås en favorit som ni båda tycker om. Ja, vi snackade innan om finns det något bolag där vi båda har en rätt stor position där, som vi faktiskt tror på lång sikt och det har varit bra läge i alla fall att kolla på den. Det är då Ubisoft, det franska bolaget. Och där har marknaden tvärtom då, totalt blivit livrädd för att de har skjutit upp i och för sig tre spel. Då. Men ett blev lite, hade de lite bugger i och var tvungen att ta hand om. Och då sköt de upp lanseringen av tre andra spel också. Då. Så att, och det var lite guidance-sänkning. Och det var guidance-sänkning på årets nummer och man tror då inte på guidance för året efter och därefter. Så givetvis kan man se varför marknaden blir lite freaked out när sådana saker händer. Men den har blivit då ganska brutalt hanterad i aktiemarknaden. Och då fanns en chans att börja kolla på det här och börja liksom, vart kan Ubisoft vara på längre sikt? För de är faktiskt en av de tre stora, riktigt bra, stora spelutvecklarna. Sjukt stort market cap, franskt, liksom, large cap och så. Vad ser vi här då? Ja, här är då en liten, på samma tema så har du sett faktiskt att Ubisoft har haft sån här på övre vänstra charten så hade de tidigare också förseningar i spel. Och sen när de löser det så funkar resten. Så länge resten funkar också då, så blir det rätt bra till slut då. Givetvis att spelen är en hyfsad success, inte blir någon total disaster krävs idag. Och så ser vi då en sammanfattning av det vi snackade om på höger, att nu har den då kombinerat mycket. Sedan har ju gått ner 50-60 från toppen till botten. Men vill man tro historiken då, så kommer kursen att rekylera upp. Ja, om du går tillbaka till den där charterna nedan så ser du liksom hur den till höger är de spelen som de redan har haft under flera år där de skickar på nya uppdateringar medan den andra tar med det plus ett gäng nya releaser då. Så att det kommer hända väldigt mycket fast försenat de närmsta 2-3 åren för det här bolaget. Erik, när jag ser den här grafen då tänker jag på spelarna i kroppskultur som blir nedslagna och reser sig upp igen. Exakt. Nej, men vi har kikat på Ubisoft jättelänge och känner dem hyfsat väl och kollat på dem i flera år. Och jag ska inte säga att vi satt och väntade på något sånt här, men när vi väl fick se det här och den har gått så dåligt även innan, då var det mycket enklare beslut att plocka på sig då. Och vi har varit ännu tuffare, så vi har aldrig räknat. Vi har suttit och kollat på alla de här bolagen typ i tre år och fick till slut chansen att köpa vårt första. Jag har följt dem länge. Du har en bild med lite triggers, tror jag, nästa. Förklara vad vi ser här. Ja, den här är inga egentligen triggers. Det är bara liksom hur de åker på en smäll då, kortsiktigt. Ja, men över tid så ser du liksom, det finns några triggers kortsiktigt men några långsiktigt att de här mobila revenues som procent går upp och de är mycket högre marginaler och liknande. Här försöker vi bara sammanfatta någon slags värdering att få den här bara tillbaka sin normala värdering men du går ut två, tre år i tiden så kommer det finnas brutalt uppsida. Men då har jag egentligen bara en fråga. Vad har Ubisoft för handbollskoppling? Ja, min långtidsprognos på inom tio år så kommer VD:n för Ubisoft att heta Karabatic i efternamn. Vem är det då? Det är en legendarisk, det är två bröder faktiskt som var hur bra som helst i franska landslaget. Är du också inne på det spåret här? Jag tror Richardson som är en av Jackson Richardson eller hans son då, om jag ska, de är ännu mer spektakulära, mer lämpade för spelbranschen tror jag. Mm. Hopp om lyft i Ubisoft med eller utan handbollsgeneral. Men hörni, nu kommer jag hijacka det här. Oj. Och
tacka så mycket för allt gott samarbete över alla år. Och lycka till med alla framtida endeavors. Och ja, gissa vad det här är. Det är faktiskt Semrur, min favoritbakelse. Exakt, det var det jag tänkte. Starka Riddarbageriet levererar också. Nu ska vi snacka om kvällens match. Vi ska hugga in i semlorna. Ni där hemma uppmanas att köpa egna semlor och att titta på oss igen när vi är tillbaka på måndag 11.45. Sista veckan blir det då för oss i Börslunch. Häng med då, trevlig helg och tack Erik för semlorna. Och tack, och tack Per, du ska på matchen ikväll, eller hur? Ja, det blir spektakulärt. Vilka spelare?